är tiden ute, så nu måste ni släppa allt. Då ska ni få visa era inspirationskollage och ni ska stå här och redogöra för dem. Vi har också en överraskning. Så välkommen in, Sara Lundholm. Hey. Välkommen! Sara, du har ju sagt att du gillar sex jättemycket. Jag gillar sex, liksom. Men ja. Då kan man ju fråga sig, vilka gör inte det? Och sex är inte bara ett nummer nu, tänker du? Nej, precis. Nej. Men vem gör inte det som är 24 och sådär? Man kommer ihåg henne från när man var liten och de var gigantiska. Jag lyssnar kanske inte så mycket på dem, men det är intressant att se en människa som man kommer ihåg så väl från barndomen och hur den människan är idag. Då kan vi börja med Niklas. Ja. Tada! Lite så. Det ser kanske lite spretigt ut, men för att få så många olika inspirations... Ja, jag förstår. Krigardrottningen av djungeln, ja, som även är popartist då. Ja. Så jag gillade ju A-Teens jättemycket när de kom. Men jag tyckte ju, precis som alla andra kanske tycker, att Marie överglänste Sara. Vad kul. Och lite ben och sådär, lite hud. Det är hud, är det. Hud, är det. Ja. Okej. Okay. Mm.